resa till fotbolls... Har Särna Hedlund kom hem från Sankt Moritz 28 med Sveriges första femmilsguld på skidor. I Garmisch 36 tog Sverige de fyra främsta platserna. Störst och starkast var ångermanlänningen Elis Wiklund. Skidkungen från Mora, Nils Karlsson, vann femmilsguldet i Sankt Moritz 48. Vid målet väntade bland andra radions utsände Lennart Hyland. Sen kom Sixten Jernberg från Lima och vann femmilsguldet både i Cortina 56 och här i Seefeld 64. Men sen dröjde nästa guld till Sarajevo 84. 100 meter kvar, 15 sekunder. Oj, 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 var det med någon liknande? Gunn eller Bjarne, vad heter du? Här kommer Wassberg. Och han vinner loppet. Han kommer att vinna det här loppet, han vinner olympisk guld. Ja, visst gör han det, han vinner där. Han segrar med 5 sekunder före Gunn. Vilket härligt, underbart lopp han har gjort. 88 i Calgary fick Gunde sitt femmilsguld, Sveriges sjunde. Sen dess är Christer Majbäcks sjätte placering i Lillehammer 94 Sveriges bästa på en olympisk femmil. Och här kommer nu våra sändnings... Ja, idag ridstartar vi när det handlar om fem. Milen den avslutande här i dessa olympiska spel. Därför att nu idag går den sidade gruppen ut först. Och med startnummer 1 med uppgift att spåra idag Vladimir Smirnov i sin sista olympiska start. Smirnov som ju har en bronsmedalj tidigare i dessa spel, som har vunnit en femmil en gång. Han är faktiskt regerande olympisk mästare på distansen. I Lillehammer handlade det dock om klassisk stil. Men vissa möjligheter har väl Smirnov också här, även om hans fristilsåkning i år inte har varit riktigt, riktigt bra. Han följs av förste svensk ut. En hyperintressant start, Anders Niklas Jonsson. Ja, Niklas har ju åkt väldigt fint fristil den här säsongen och har haft en stigande form. Fick problem med sjukdom här som de flesta andra svenskarna, men har visat efter det att han har gjort formen är på väg tillbaks. Och när det gäller svenskarna så räknar vi med att femmilen som vanligt ska bli den bästa distansen. Det har ju varit så fyra mästerskap i rad. Niklas jagas av skidkungen själv, Björn Dähli. Men Björn Dähli och fem mil har inte alltid gått helt bra ihop. Det har ofta räckt till medaljer, men det är bara en gång det har räckt till guld. Och det var i Albertville 1992. Han är väl inte någon stor favorit idag heller? Nej, han verkade inte varken på stafetten eller i jaktstartmomentet, så verkar han så riktigt 100%. Men man kan inte räkna bort Björn Dähli. Han har alltid chans att ta en medalj. Och det norrmännen, de norska journalisterna har sagt, är att Dähli i varje fall verkar väldigt, väldigt laddad inför det här loppet. Han har skärmat av sig från omvärlden och koncentrerat sig ordentligt. Christian Hoffmann, Österrike, går ut med startnummer 4. En ganska duktig skatare, har en 11:e plats i ett världskupplopp i år som bäst. Har naturligtvis ingenting med tätstriden att göra. Nu kommer en av dem som... I förhandstipsen får de flesta guldrösterna, nämligen Thomas Alsgaard. Ja, otroligt fin teknik i fristil och i toppform har han varit egentligen sista månaden. Thomas Alsgaard är nog de flestas favorit. Guldmedaljör i jaktstarten minns ni efter en fullständigt suverän åkning där han ju var snabbast i fristilsmomentet före faktiskt Niklas Jonsson. Om man räknar det som en separat tävling, det är det ju inte. Men man kan alltid snägla på de tiderna och få en liten känsla av vad folk går för just i fristilen. Och då vet vi att Fulvio Valbuosa också är väldigt bra. 2 femte platser hittills i dessa olympiska spel, men möjlighet att komma upp på pallen. Absolut. Överhuvudtaget så är italienarna nog att räkna med idag som lag. Finns det inga i världen som slår dem när det handlar om fristil? Nej, svenska laget har blivit bättre. I fjol så var man ju bättre i klassisk stil. I år har man fördel fristil och kan väl kanske utmana italienarna. Fristilspecialist är också Johan Mühleck, tysken.
som varit sexa som bäst i mästerskapssammanhang, men inte här. Gjorde en bra stafettsträcka dock, som möjligen kan antyda att kapaciteten är bättre än han visat tidigare under den här säsongen. Han följs av en österrikare till Stadlober. Österrikarna har ju skrällt till lite grann under dessa mästerskap. Misslyckades dock i stafetten. Stadlober har varit 12 som bäst här. Och någon riktig topplacering är väl inte att vänta från hans sida. Här går Silvio Fauner och väntar på start. Tredje norrman ut är Anders Eide, som får göra sin första OS-start nu. Han var 12 på den här distansen vid VM i Thunder Bay 1995. I år har han sina bästa resultat i klassisk stil, men han kan skata skapligt. Men norrmännen har inte alls samma bredd på laget i fristil som i klassisk stil. Men man har ju Daly och Alsgård, och det räcker ju långt. Smirnoff på väg upp mot den första passeringen, 1,8 kilometer. Vi kommer att få 9 mellantidsnoteringar innan de kommer till mål. Och på startlinjen Torgny Mogren, tyvärr direkt från sjuksängen. Förutsättningarna för honom att göra ett riktigt bra lopp i sin sista OS-start är inte de bästa. Vi ska vara ärliga och säga det från början, Anders. Nej, det är det inte. Han var på väg uppåt, höll på att få en väldigt fin form, höll på att bli så harmonisk som man har sett honom, ja, som man inte har sett honom på flera år, inte egentligen sen säsongen 93. Men han fick influensan, har tidigare visat att han har svårt att komma tillbaka efter sjukdom, men ja, förut här passar honom väldigt bra i alla fall. Vi noterar 4.49 på Smirnoff. Jonsson på väg upp, samtidigt som ni såg Henrik Forsberg sticka iväg. Henrik som gjorde en suverän stafettsträcka och som vi har en del förhoppningar på idag. Niklas Jonsson öppnar klart snabbare än Smirnoff. Och en värdemätare på Niklas tid får vi naturligtvis när Björn Daly kommer. Daly som sällan öppnar särskilt försiktigt. Nej, Daly gillar inte att få negativa tider, att han ligger efter. Så han har nog öppnat ganska fort också. Det säger, talar vi för att Niklas har gjort en riktigt fin öppning. Ja då, nog får han en negativ tid på Niklas Jonsson allt, Björn Daly. Han kommer att vara långt efter svensken vid den här lilla utgångspasseringen. Vi vet att Niklas ofta startar väldigt hårt också. Han ledde till exempel fritidsloppet i Ramsa och över 10 kilometer innan han sen föll tillbaka till en 12:e plats, om jag minns rätt. Men satsar rejält från start. Tor-Arne Hetland, fjärde och sista norrman ut, har startat. Och vi får en ny ledartid på Hoffman, 4.37. Det var överraskande. Ja, men det känns inte riktigt oroande ändå. Det är så tidigt i loppet. Jag tror nog att Hoffman kan få lite problem senare. Nu är det hett på startlinjen också när Alsgård lugnt och fint kommer upp mot 1,8. Vi kommer att släppa iväg 3 italienare i rad, först med nummer 14 Silvio Fauner. Han följs av Maurizio Pozzi och Pietro Piller Cottre. Och Alsgård öppnar lite lugnare än de allra vassaste tiderna, men Alsgård öppnar ofta lugnt. Ja. Det som kan tala emot Alsgård är att det kan bli mjukt om solen bryter igen. Då kan det bli riktigt mjukt i spåren, och det gillar inte han med sitt långa, fina skridskoskär. Då kan det bli jobbigt för Thomas Alsgård. Men är det så att molnen hänger kvar, då tror jag att det kommer bli svårslaget att kunna konkurrera ut Thomas Alsgård idag. Valbosa. Noterar vi 4.43 på tredje tid. Han går in 3 sekunder efter Niklas Jonsson, som alltså är 2 efter Christian Hoffman. Piller Cottre, som står på startlinjen nu, är ett mycket intressant namn. Han vann femmilsloppet i fristil i Holmenkollen förra året. Och han var 4 i 3 milen i fristil i Ramsau. Och många tror att han kan ta en medalj idag. Mühlegg är fint med i starten också i ny 3. Men några stora tidsdifferenser är det ju inte. Vi kunde se i damernas 3 mil att den här första mellantiden gav ändå en hygglig indikation.
fjärde svensk ut, Mattias Fredriksson. Det vi kunde se där att i omloppet var att de flesta var med, men att Danilo var redan här visade att hon inte skulle göra något bra lopp. Startlober 4.46. Ja, utgångstiden är ofta så tidigt att är man långt efter då är man antagligen inte med i loppet. Men av den som tar ledningen och sådär, det är mindre viktigt. Sist ut i det sidade fältet såg ni Alexej Prokhororov, och som vi har sagt så många gånger förr får vi säga idag igen, han är jokern i leken. Han kan bli precis vad som helst i det här loppet. 4.45 på Eide. Prokhororov som gjorde en riktigt fin stafettsträcka där han hängde med Erling Jevne. Prokhororov som brukar vinna ett lopp varje år, och han har inte vunnit något ännu den här säsongen, så att, och han har inte så många kvar att vinka på. Så att om han kommer högt upp i prislistan idag så är det ingen skräll. Här kommer Torgny. Det är lite tidigt än för Torgny. Han öppnar ju ofta ganska lugnt. Så det här är en ganska normal öppning för Torgny Morin. Kanske något svag. Det blir ganska många sekunder fram till slut. Den långsammaste öppningen hittills på Torgny Morin. Men som sagt, jag tror inte vi ska ha några som helst förhoppningar om att Torgny ska kunna göra sig själv rättvisa idag. Det vore orimligt. Henrik Forsberg däremot tror vi en del på, och med 4.46 så är han ju med från början. Det är en bra öppning. Det är 6 sekunder långsammare än Niklas Jonsson visserligen. Men på det här tidiga stadiet så ska vi inte dra några långtgående slutsatser av de tidsdifferenserna. Det är bara att visa att man i varje fall är med i racet. Buchta checken är väl normalt lite bättre i klassisk stil. Ja, det är en. Jag tror inte att det kommer gå särskilt bra för Lobo med Buchta. Han har gjort ett riktigt dåligt olympiskt spel dessutom. Verkar vara i dålig form. Vår näst långsammaste passertid efter Mogren. När Tor Arne Hetland är på väg upp. Norrmannen som man i Norge i flera år har haft liksom väntat på att det stora genombrottet ska komma. Men det har dröjt. Ja, han var i och för sig tvåa i Kollen i fjol på 50 km fritt. Men jag har inte så stor tro på Tor Arne Hetland. Nu är han långsammast av alla ut, till och med någon sekund långsammare än Mogren ut till 1,8. Betydligt intressantare blir att se de tre italienare som nu kommer. Först Fauner. ...4.48 är ganska långt ner i fältet än så länge. Men inga avskräckande tidsavstånd. Pozzi, som inte fått åka någonting i dessa spel tidigare. Han brukar alltid få åka just de långa fristidsdistanserna de gånger han är med i mästerskap. Han var 19:e man i Falun, 20:e i Thunder Bay. Lite förvånande att italienarna väljer att låta Maurizio Pozzi köra när man har Fabio Mai i, som det verkade, åtminstone i stafetten, riktigt bra form och har också gjort bättre resultat i världskuppen i år. Men man har låtit både Pietro Pillicotter och Pozzi ladda helt för den här femmilen. Och hittills har det varit så att italienarna har överraskat oss ibland med ändringar i sina lag här i OS, men de har aldrig gjort fel hittills. Nej, utan det har visat sig i efterhand att de satsningar de har gjort har varit helt rätt. Pillicotter 4.50. Ingen av italienarna gör någon raketöppning. Valbosa är bäst av dem med 4.43, ligger på fjärde plats. Men ingen är heller avskräckande långt efter. Och då kommer Mattias Fredriksson, som ju hade det slitsamt på stafetten. Men nu har han kunnat återhämta sig från sin sjukdom ytterligare några dagar. Och kanske närmat sig bra form. Mattias har ju åkt bättre fristil i år, så att det här ska passa honom lite bättre. Han har fått några dagar till som du sa, och så är det fristil.
Men även i Mattias fall kan man ju frukta att sjukdomen ändå har gjort att han inte riktigt kan göra sig själv rättvisa. Här kommer en som laddar från start. Jajamän, här kommer Alexej Prokhororov. Och han är med i loppet från början. 4.43. Han är ju annars en sån som kan komma bakifrån och alldeles våldsamt den sista mil. Men nu är han med från början. Ja, överhuvudtaget så åker han väldigt ojämnt, Prokhororov. Han kan åka mittenslingan eller sista slingan betydligt fortare än den första. Och ibland så öppnar han hårt och får en schackning och så kommer han som en kula igen. Mycket ovanlig skidåkare. Nu dröjer det ganska länge innan vi får se de sidade åkarna igen. Nästa tidskontroll är vid 8,5 kilometer. Men vi har ganska många intressanta åkare kvar i fältet bakom de sidade. Vi har ju att vänta in till exempel fransmannen Hervé Ballon som ju skrällde med en silvermedalj på den här distansen i Falun och som har varit bland de 10 bästa vid ett par andra tillfällen i stora mästerskap och som har laddat hela säsongen för just det här loppet. Vi har också spanjoren Juan Jesus Gutierrez. Det är ju inte bortskämda med att spanjorer annars är riktigt, riktigt vassa i längdskidåkning. Men det är han när det handlar om 5 mil. Absolut. Var sexa i VM i Thunder Bay. Han kommer så småningom också han. Och så kommer Ivan Batory, den unge slovaken. Men då tickar det iväg över 5 minuter för honom. Det är en alldeles för svag öppning. Annars är Batory en intressant 5 miler, men han är ju lite bättre i klassisk stil. Och ställningen när de sidade passerat är alltså den där vid 1,8. Där vi har i alla fall 3 av 4 svenskar hyggligt med ut från start. Ja, Niklas Jonsson väldigt bra naturligtvis som tvåa. Men även Henrik Forsberg och Mattias Fredriksson har öppningstider som gör att de är väl med i loppet. Mogren alltså lite längre bak. Jag kan ju berätta då att man åker de slingor som ni har sett tidigare i mästerskapen. Man åker alltså A, B och C-slingan. Det man har gjort för att få den här slingan så att man kan åka en 5 mil, det är att man har förlängt slinga C med några lättare partier. Det är fortfarande en väldigt, väldigt tuff bana och speciellt B-slingan är makalöst tuff. Det är den absolut tuffaste 5 km slinga. Åtminstone jag har åkt och många av de andra åkarna säger det på samma sätt, att det här är väldigt, väldigt tuffa banor. Men den sista 5 km slingan har man förenklat och lagt på lite åkning på några fält och därmed har man gjort den 1,3 km längre så att det blir en 5 mil om man åker 3 varv på alla slingor. Andrei Nutrishin är en ryss som vi knappt har sett ute i världskupptävlingarna alls. Han fick åka på hemmaplan i Kavgolovo och slog till med 9:e plats. Och eftersom det var ett långt fristilslopp har han nu fått komma med till OS. Han gör här sin debut och noterar alltså den tid ni just såg, 18 sekunder från ledningen. Och då har vi Ballon upp mot 1,8. Och då är han också med från start. 4.48. Hervé Ballon som laddar inför mästerskapen. Han bor uppe i en alphydda i Ting på 3000 meters höjd. Och så ligger han där ensam och laddar i veckor innan mästerskapen. Men han har åkt väldigt dåligt hittills, ska vi säga, i OS. Så att det är en överraskning om man gör en riktigt bra 5 mil. För han har inte haft den form som behövs för att kunna hålla den fart som krävs. En bra fristilare är också hans landsman Vitos som var 16:e man i 3 milen i fristil i fjol i VM. Han öppnar lite svagare. Det är lite Mogren öppning. Nej, det blir sämre ändå på Vitos. Över 5 minuter, 5:01. Jordi Ribo, spanjoren, på väg fram. Men då tickar det iväg upp mot 5 minuter också för honom. Några 10:ondelar under.
Och estländarna, de är ju, deras stjärnor är ju klart bättre i klassisk stil. Asme får chansen att åka idag. Öppnar hyggligt. Mm. Förhållanden annars idag är att det är några grader kallt i luften och några grader kallt i snön. Men det börjar redan bli lite mjukt. Det är så att man inte, det har varit ganska kallt i natt, men man valde att preparera spåren efter att det frusit på. Och det gör att man bryter upp den här hårda ytan som har blivit och sen har det inte frusit ihop. Så det kan på andra och tredje varvet bli, om solen kommer igenom, bli riktigt, riktigt löst. Och det drabbar en del av åkarna hårdare än andra. Vilka? Till exempel Thomas Alsgaard kan få jobbigt om det blir riktigt löst och tungt så att han inte orkar få det drivet som han har i sitt långa steg. Vladimir Smirnov har också lite problem när han sjunker, för han är ganska tung, mycket tyngre än många av de andra. Han sjunker ganska djupt när det blir så här moddigt och löst, så att det finns några åkare som har det jobbigare då. Finns det några som direkt har fördel av det? Ja, små åkare som Pille Kotre till exempel kan glida uppe på. De som åker med lite kortare steg kan också ha en del fördel. Niklas Jonsson? Ja, till exempel. Blanchard ifrån Kanada får en av de svagare öppningstiderna ut till 1,8 kilometer. Vad har vi närmast att vänta? Ja, vi kan väl tänka oss att japanen Imai så småningom i nummer 33 kan komma att öppna friskt. Japanerna har ju gjort det, har ju gjort några fina lopp här. Mm, de har haft sin bästa del av säsongen under de här mästerskapen och det är bra gjort att pricka formen. Åkte ju fint i stafetten, gjorde de. Och på startlinjen, den som verkligen satte färg på 3 milen, japanen Ebisawa, han låg med i täten i halva loppet. Men sen kroknade rejält på den sista milen i de fruktansvärt krävande förhållanden som rådde då. Här kommer Imai. Har sin egen hejaklack där, ser ni. Egna banderoller, men någon riktigt vass öppningsfart får vi inte på honom. Vi ska säga det också att det finländska laget är kraftigt decimerat. Storstjärnorna Myllylä och Isometsä sjuknade in, har lämnat Japan och åkt hem. Finland ställer bara upp med en enda åkare idag. Och det är Juha Alm med startnummer 38. En debutant som inte kommer att rimligtvis att kunna ha någonting med toppstriden att göra. Och då kommer Smirre upp mot 8,5. Smirre som var 13 i första passeringen. Och då vill vi snart ha Niklas Jonsson där. Niklas var alltså 9 sekunder före Smirnov vid 1,8. Har tappat kanske någon sekund på Smirnov, men är fortfarande klart före. 21.46 på Niklas. Det verkar Hoffman ha gått i kapp Dali. Titta ja. Hoffman som alltså ledde vid 1,8 har hållit fortsatt hög fart och åkt i fatt Björn Dali. Det tror jag inte norrmannen hade räknat med när han såg startlistan. Nej, det här ser inte bra ut för Björn Dali. Han är alldeles för långt efter. Och en mycket, mycket klar ledning kommer vi att få på Christian Hoffman här ute vid 8,5. 21 och 24. Oj vad han har åkt. I och för sig Dali är inte så långt efter de andra. Det är Hoffman som är så långt före. Och Dali noterar vi 21 och 54. Då är han 2 efter Smirnov. Han är 8 efter Niklas Jonsson då Dali. Och då kommer Alsgaard. Mm,
Han kommer ju inte ha en chans mot Hoffmans öppning. Nej, långt, långt därifrån. Ja, en österrikisk kanonskräll har vi redan haft i dessa spel med Gandlers silvermedalj i 10 kilometers loppet. Det känns ändå som en femmil är något helt annat och speciellt i fri teknik där tian då med ett väldigt bra vallning eftersom det var så speciellt så kunde det ge en hel del fördel. Här är det längre bort. Alsgård når inte Niklas Jonssons tid. Han var 6 efter svensken senast. Det är lite mindre efter nu. 21.49 på norrmannen. Valbosa då. Kommer att gå in som ny tvåa. 21.39. Vi hann 7 före Niklas Jonsson. Vi har fått in en bra tid vid 1,8. Det är spanjoren Jefes Kitaret som går in på tredje plats där. En 4/10 efter Niklas Jonsson. En bra öppning på spanjoren Kitaret. Mühlegg. 21.41. En bra öppning av honom. Här får vi den i bild. Där ja, Gutierrez. När vi nu har Stadlober på väg fram. Som precis som de allra flesta var med vid 1,8. Det kommer han ju fortfarande att vara. ...21.52 han går in mellan Dali och Smirnoff och det låter ju i alla fall bra. Men det finns ju de som har åkt klart snabbare. Framförallt Christian Hoffmann, österrikaren. Valbosa har som nu är två har också gått väldigt starkt i det här partiet. Anders Eide kommer och därefter ska vi ha Mogren och Forsberg. Den här passeringen vid 8,5 är på en bit av banan som är absolut stängd. Man har gjort en jätteklättring på väg ut ur stadion upp mot 6-7 kilometer. Sen vänder man ner, åker en snabb utförkörning, vänder tillbaks och får en ny klättring upp mot den här passeringen vid 8,5. Ett mycket tufft parti i banan. Jaha, vi lämnar de sidade åkarna vid 8,5 för att titta på denne kines vid 1,8 kilometer. Vi snägglar på vår dataskärm för att se om det kommer upp någon tid på Torgny Mogren. Medan vi följer kinesen upp mot första passering dit han ju har åkt väldigt bra. Men det kommer ingen tid. Det betyder att Mogren, nu kom den. 1.13 efter Hoffman. 22.37. 38 till och med. Som väntat, Torgny Mogren har ingen chans att göra någonting vettigt idag. Då vill vi ha en tid på Forsberg illa kvickt. Fick in en riktigt intressant tidpassering av den här kinesen vid 1,8. Han gick in på 7:e plats. 7 sekunder efter ledande Hoffman, men det är nog en tillfällighet. Henrik Forsberg, 22.36. Då går han ju absolut för dåligt. Inte alls bra. Han går nästan lika svagt som Mogren. De är borta bägge två. Det var ett trist besked. Det är för mycket på bägge för att de ska ha någon chans att placera sig bra. Buchta sällar sig till det gänget. Men det är ju alldeles för svaga tider.
Då går klockan inte på Hetland utan på Fauner. Som är en bit efter. Han är ju till exempel 14 sekunder efter Niklas Jonsson där. Och där nere såg ni Tor Arne Hetland som är alltså är omåkt av Fauner. Piller Kotter. Han går bra. Går vassare. Matchas mot landsmannen Valbosa. Först passerar Potsi. Och sen passerar Piller Kotter på 21:37. Vi har italienskt på andra och tredje plats genom Piller Kotter och Valbosa. Niklas är på femte plats. 22 sekunder efter ledande Hoffman, men bara 10 sekunder efter Piller Kotter. 9 till och med. Men här kommer Prokhorov, då kommer han före Mattias Fredriksson. Har han passerat honom då? Potsi fick förresten 22:03 och där nere ser ni ja att Prokhorov har åkt förbi och ifrån Mattias Fredriksson. Ja, det är bara en svensk som går bra i det här loppet och det är Niklas Jonsson. Men vi har en ryss som går bra. Ja, Alexej Prokhorov kommer att gå in som ny tvåa bara 6 sekunder efter Hoffman. 21:30. Han blir livsfarlig idag. Ja. Prokhorov. Jokern slår till och går in på andra plats. Mattias Fredriksson går in på 14:e plats, ja. 22:19. Ja, det är ju synd att konstatera, Anders, att det faktiskt bara är en svensk som gör något vettigt i det här loppet. Ja, man blir lite brydd på de insatser de har gjort efter den här sjukdomen där Henrik Ömsom, han har ju i och för sig, vi vet inte hur sjuk han har varit, men han Ömsom gjort riktigt bra lopp och Ömsom riktigt, riktigt dåliga lopp. Och Niklas på samma sätt, dåligt i de klassiska, det var ju vallningen i och för sig inblandad, men sen riktigt bra på det fria. Det verkar som de inte har någon konsistent form, utan det är lite upp och ner efter dagarna efter sjukdom. Ja, för nu handlar det ju i alla fall inte om vallning idag. Absolut inte. Det enda man har gjort är att man har ändrat struktur. Man trodde att det skulle bli hårdare än vad det blev eftersom man preparerade under natten, så att man valde en annan struktur. Men det har alla lag gjort, så det, jag tror inte det skiljer särskilt mycket. Nu är vi inne på C-slingan och Smirnov passerar på 31:35. Smirnov som alltså är 8:e man ute vid 8,5. När det då i och för sig finns folk som ännu inte har passerat. Och i det läget var Smirnov alltså 6 efter Niklas Jonsson. De åker ganska jämnt. Ah, Niklas tappar successivt några sekunder på Smirnov. Nu är de lika. Och här får nu Dali ligga före Hoffman återigen, precis som det såg ut senast. Vi vet ju inte om det har varit så hela tiden. Men Hoffman går fortsatt bra. 31:00 på honom. Vi sätter 31:30 på Dali. Och Hoffman har då gått fortare än Smirnov. Fortsatt att dra ifrån. Alsgård var 25 sekunder efter Hoffman. Vid 8,5 kilometer. Nu ligger på en femteplats med 9,5 kilometer.
Bottner. 11 bak Valvosa. Alsgård går... Ja, han går ungefär jämnt med Dali och Hoffman. Han tappar någon sekund på dem. Men fortsätter att åka relativt bra. Tar någon sekund då på Smirnov. Valvosa 31-15. 15 sekunder efter. Han var vid förra passeringen också 15 sekunder efter. Han går jämnt med Hoffman. Dali tar någon sekund på de andra. Mühlegg var en och en halv, nästan två sekunder efter Valvosa vid förra passeringen. Ja, fortsätter att gå bra. Ballan går in på 14:e plats, såg vi ute vid 8,5 förresten, precis samtidigt. 53 sekunder från täten. Men Tjenin, en ganska bra öppning vid 1,8. Stadlober låg nia vid 8,5. Var då 28 sekunder efter Hoffman. Har tappat mycket. Har tappat 5 sekunder på Niklas Jonsson också. Stadlober går då inte särskilt bra. Eide var på 11:e plats. Eide var 11 sekunder efter Niklas Jonsson. Niklas som hade 31-35 här. Han tappar på svensken. 9:e plats. Och nu dröjer en stund innan det blir riktigt intressant, får vi tyvärr lov att säga. Mogren, Forsberg, Bukta, Hetland, det är nästa fyra startande och de har, ingen av dem har ju gått bra. Det är inte förrän italienarna sen kommer med framförallt Piller Kotter som det riktigt ska bränna till. Mogren var 1,13 efter Hoffman vid 8,5. Är mer nu, fortsätter att tappa. Ja, det är på en 10:e plats, 1,36 upp till täten. När alla är rögg upp vid 9, då var 15:e plats, 1,13 efter. Kom igen, Molle! Nej, han har inte det rätta stinget. Det är inte, självklart inte en mogen i form. 1,38 har det blivit nu. Vid 9 låg det på 16:e, 1,15 efter täten. Nu är det 1,34 efter Hoffman som leder. Mogren och Forsberg går ganska jämnt. Men framförallt, Forsberg hade vi hoppats mycket mer. Absolut. På. Absolut. Speciellt efter hans sista sträcka i stafetten som han vann. Även om inte Alsgård och Fauner gick för fullt där, så gjorde han en riktigt bra insats. Fauner fortfarande först av italienarna i spåret. Hade inte någon sån där riktigt lysande mellantid senast. Han var 36 efter Hoffman då. En oväntat svag öppning får vi säga utav Fauner. Får se om han har fått upp farten nu. Han har fortsatt att tappa.
några sekunder till. Men Piller Kotter där bakom går bra. Han har tagit på Hoffman. Piller Kotter går jättebra. Det är två italienare som går riktigt, riktigt bra. Det är Piller Kotter och Valbosa. Tagit en och en halv sekund på Hoffman sen passeringen 8,5. ...31,11 på Piller Kotter och 31,42 då på Pozzi som går in på nionde plats i suget efter Piller Kotter. Men Prokhorov är hyperintressant som låg tvåa bara 6 sekunder efter Hoffman vid 8,5. Pozzi fick vi in 42 sekunder efter Hoffman. 31,42 på Pozzi. Och Prokhorov som nu har tagit ytterligare några sekunder på Hoffman noterar vi 31,03. Fortsatt strålande kört av Alexej Prokhorov. När vi då kastar oss in till varvningen efter den första tredjedelen av loppet med Smirnov först i spåret. Smirnov som var åttonde man ute vid 13 kilometers passeringen. Och Niklas Jonsson och Smirnov låg lika då där ute på en delad åttonde plats. Kameran följer Hoffman och Dehli, men Niklas är på väg fram. Tagit någon sekund. Ja, faktiskt. Det är han nu lite före Smirnov. Fortsatt stabilt kört av Niklas Jonsson. Men Dehli ligger hela tiden före Hoffman. Dehli som uppenbarligen har fått upp farten efterhand här. Nu har han passerat både Smirnov och Jonsson. 39,22 är ledartiden på Hoffman. Det är iskallt av Hoffman att rusa kapp Dehli och sen lägger han sin rygg. Ja. Något ovanlig teknik. Valbosa är i kapp Alsgård. Valbosa var fyra och Alsgård var sexa. Intressant. Oj, då har ju Valbosa kört väldigt om det inte är så att Alsgård har fallit någonstans på vägen där. För det skilde ju bara faktiskt 14 sekunder mellan dem vid förra passeringen. Men vi får väl snart en indikation på om det är Valbosa som kör vansinnigt fort eller om det är Alsgård som har tappat. Valbosa har gått fort. Ja. Är nu bara 3 sekunder efter Hoffman. Han var 14 sekunder efter Hoffman vid 13. Det är Valbosa som kör jättesnabbt. Sen såg vi att Alsgård ville släppa förbi Valbosa, men Valbosa ville inte passera honom då. Alsgård 39,53 går in på fjärde plats och Mühlegg som låg femma vid 13 kilometer går också bra, fortsatt bra. Ötstav, jag vet att han har fått problem med någon av krugorna. Han har tagit in på Hoffman och Dehli några sekunder. Nej, han har gått precis jämnt med dem ska jag säga. Precis jämnt har han gått. Stavar får man ju byta hur många som helst under ett lopp, men skidor får man bara åka med dem man har när man startar. Stadlober låg 11 vid 8,5.
och Niklas Jonsson ligger sexa vid passeringen efter den första tredjedelen. Då har vi italienare kvar och Prokhorov kvar. Just det, han kommer att kanske ligga kvar på sin åttonde plats. Det är väl troligt. Men det hårdnar till lite i täten. När Valbosa nu har börjat köra fort och när de är flera stycken där bak som kör håller ungefär samma tempo. Men av de som hittills kommit in i stadion är det ju Valbosa som har kört riktigt, riktigt snabbt sedan den förra mellantidsnoteringen. Jag tror att vi kan få se en hel del omkastningar för de som orkar ha kvar den mentala skärpan och orkar fortsätta att driva på. När solen nu tränger igenom och mjukar upp spåren och vi kommer också få utslag av den tunga banan. Tre varv på den här banan kommer att ge stora utslag. Så för de som orkar ha kvar bettet i åkningen kan åka upp sig riktigt mycket på sista slingan. Ska vi kasta ett öga, Anders, på 8,5 och se så att det inte har kommit in någon ny där högt upp. Det har inte gjort. Valcher högst. Österrikaren på 14:e plats, för han är 47 sekunder från täten. När vi har Mogren på vallen. Ja, det här med Torgny Mogren och olympiska spel, det är uppenbarligen någonting som inte går riktigt bra ihop. Torgny Mogren har ju 2 VM-guld och han har totalt 6 medaljer i VM-sammanhang, men i olympiska spel har det aldrig funkat för honom i ett individuellt lopp. Och han tappar ju successivt tid på täten. Även om han väl tappade allra mest i början. Ja, jäkligt tråkigt att inte Torgny får lyckas sitt olympiskt spel, för det är en fantastisk skidåkare och var mot vad de flesta trodde på väg mot en riktig formtopp under mästerskapen. Höll på att hitta den här harmonin som han hade i sin åkning i början på 90-talet. Såg mycket harmonisk ut, men klarade inte när influensaepidemin slog till. Henrik Forsberg brukar åka bra just på 5 milar i mästerskap. Han också har varit 5, 8, 9, men idag går inte alls lika bra. Bakom honom ser ni att vi har första italienare fram, nämligen Silvio Fauner. Som inte heller gör något riktigt vasst lopp. Vi väntar liksom på att han ska börja sätta fart, men det händer inte det som vi väntar på. Intressantare, betydligt intressantare är Piller Kotterer. 39-30 noterar vi på honom. Har också tagit på Hoffman. Liksom Valbosa hade gjort. Men den som har åkt allra snabbast innan vi har Prokhorov inne i stadion är ändå Valbosa. Hoffman leder, Valbosa i 2, Piller Kotterer är 3 och Johan Mühlegg som går väldigt bra är 4, men Prokhorov kommer att peta ner de flesta av dem. Kommer han rent av att förmå att ta ledningen? Han jag var 3 det. Sekunder efter Hoffman vid den förra passeringen. Här får vi en ny ledare. Strax framme vid sträcket och vi har en ny ledare efter en tredjedel av detta lopp. Alexej Prokhorov noterar vi 39-18 på. Och nu kommer vi säkert att få se flera av dem som har startat bakom nu komma in till passering här, därför att nästa gång vi ska haka på de sidade åkarna, det är inte förrän vid 25,2 kilometer. Niklas är på en 9:e plats.
Ja, det är han, därför att Pozzi, italienaren som ju åker med Piller-Kotter, är nu uppe på åttonde plats, har dragits upp två placeringar av sin landsman och är 5 sekunder före Niklas Jonsson. 40.01 på Pozzi för er som sitter och plitar egna protokoll där hemma. Hetland gör ett riktigt, riktigt svagt lopp. Liksom Mattias Fredriksson tyvärr gör. Batori drack i bild. Tillbaks vid 8,5 kilometers passeringen får vi se Gararorain. Han fick en tid 5 sekunder sämre än Mattias Fredriksson, gick in på 17:e plats där. Batori var ju ganska långt efter redan från början i det här loppet. Det är ungefär som Torgny Mogren. Som ju var dryga 2 minuter efter, ja, han lägger sig placeringen före. Schweizarna gjorde en bra stafett. Väldigt överraskande. Det var till och med så när vi satt och kollade på resultatlistan efteråt att hade Sverige haft Jeremias Wigge på första sträckan så hade man troligtvis fått det här bronset då. Det tror jag inte någon förbundskapten i världen hade velat byta ut Mattias Fredriksson mot Jeremias Wigge inför den stafetten. Wigge, veteran i det schweiziska laget som annars är under föryngring. Ja, de har ett riktigt intressant lag på gång som tränas av den gamle långloppsåkaren Ladislav Svanda som har ett ungt lag som har åkt bra. Jeremias Wigge tränar ihop med det svenska laget kan vi säga. Han följer med dem under i stort sett hela säsongen. Då kommer Ballon. Men han kommer för sent. Han har långt kvar innan han kommer fram till sträcket vid 16,7. Notrichin, ryssen, har han åkt i fatt. Och Patrick Weaver, amerikanen, glider med en stund i det tåget. Men det är inget X2000. Det är ingen Shinkansen heller. Det är väl Prokhorov som står för det just nu. Japansk snabbtågsfart. Tyvärr gick den Shinkansen lite för fort för Mattias Fredriksson. Så det vart inte så mycket till tåg. Nej. När vi tittar på den saken så kan man ju möjligen se ett scenario här där Daly och Hoffman kommer ifatt Niklas Jonsson. Vi ska väl inte hoppas att de gör det allt för snabbt, men de närmar sig ju honom i spåret. Det som också kan hända om Prokhorov fortsätter att gå bra, det är att han kommer ikapp Piller-Kotter så småningom. Man har en minut fram till honom. Och går Prokhorov, har han en sån här dag när han bara kan trycka på, då kan det räcka väldigt långt för Piller-Kotter. Om man orkar följa Prokhorov om han kommer. Än så länge är det
så att Prokhorov ju är 12 sekunder före Pirre Cotterer, så det är 48 han måste åka in, så det ska väl dröja ett tag om Pirre Cotterer håller stilen. En annan intressant konstellation, det är ju att Thomas Alsgaard och Valbuena är tillsammans nu. Och vi väntar ju oss att Alsgaard ska åka fort idag, att han ska höja tempot på det här varvet. Och då kan de där två tillsammans möjligtvis åka riktigt, riktigt fort. Vitås åker ungefär som de svenskar som inte åker bra idag. Vi har alltså en svensk som finns liksom med i racet, och det är Niklas Jonsson som ligger på 9:e plats. Och nu har vi inne för varvning. Som ni inte ser i bild så är det Valbuena och Alsgaard, och då är det Valbuena som är först och Alsgaard som ligger efter. Det är efter åkta 22,7. Vid 25,2, alltså om ett par kilometer till, så kommer vi att få se dem. Och då kommer de att ha forcerat den här allra tyngsta backen. Och ytterligare en liten knäpp. Men du, den här Alexej Prokhorov, det är en märklig man i skidspåren. Ja, på många sätt. Dels hur han åker, dels hur hans form bara plötsligt poppar upp. Och sen så tycker inte jag att han åker så tekniskt särskilt drivet heller. Men det är en urkraft när han väl har en sån dag. Två gånger har han stått högst upp på prispallar i stora mästerskapssammanhang. Första gången var för 10 år sedan i de olympiska spelen i Calgary, då han vann 3 milen i klassisk stil. Och andra gången var förra året, då han ju gjorde ett genomgående jättefint VM i Trondheim, och då han vann den inledande 3 milen i fristil då. Annars har han, som jag nämnde, gjort sig känd som den som har vunnit 1 lopp varje år. Ja, det är en verkligen lustig figur, för han trotsar alla naturlagar på något sätt. Han är mycket speciell. Och bland de längre bak startande nu, ingen som slår sig in bland de bättre. Ballon är på 14:e plats. Spanjoren Gutierrez, som startade så bra, har sen inte alls följt upp det. Vi har ingen notering på honom från 8,5, antingen har han brutit eller så har han missat. Och där har vi honom sist i fältet, 66a, nästan 4 minuter efter Lotto en halv. Han är nog på väg att bryta loppet. Någonting måste ju ha hänt med honom. Stefan Kunz, Liechtensteinaren, gör ett hyggligt lopp, går in på 23:e plats. Ungefär vad man kan förvänta av honom. Började ju OS ett bra med en 14:e plats på 3 milen, men det var ju väldigt speciella förhållanden i det loppet. Av övriga längre ner så är det då de österrikarna Orain och Walcher som är före alla svenskar utom Niklas Jonsson i spåret. Vid de tidigare mellantids passeringarna är det alltså så. Orain har startnummer 56, och det dröjer ett tag innan han kommer ner hit till varvning. Aschwanden var slutman i det schweiziska stafettlaget. Han hade 5:e bästa tid på slutsträckan. Och kommer nu att gå in närmast före landsmannen Jeremias Wigger som 22. Vi har alltså just nu de andra svenskarna
efter Niklas Jonsson som är nia. Just nu på 17:e Mogren, 18:e Forsberg och 20:e Mattias Fredriksson. Och den grupperingen hade man ju gärna sett åtminstone 10 placeringar högre. Ja, det är jättedåligt. Imai, japanen, har inte något riktigt topplopp på gång idag. Nu skiner solen, Anders. Nu skingrar sig molnen. Nu blir det tyngre och lösare. Ja, nu kommer det ganska snabbt att lösas upp. Absolut i de delar av banan som solen kommer åt. Och där kommer det bli riktigt sugande och tungt. Än så länge så är det grovkornigt och går ganska lätt. Och vi ser genom vårt hyttfönster då in i stadion att Piller, Kottrer och Potsi fortfarande har sällskap. Jag är inte så där jättesäker på det. Det är Fauner och Potsi. Jag vet inte var Pille Kottrer är någonstans. Jag har missat honom vid den passeringen. Det var fel italienare jag såg. Någonting har hänt. Antingen är han rejält före eller så har det hänt något med Pille Kottrer. Svaret får vi snart. Pichugin, ryssen, vid 8,5 kilometer. 1,13 efter på 22 plats kör, som ni såg, ungefär som Torgny Mogren. Pichugin är en av de sist startande, allra sist. Med nummer 79 går japanen Horigome. Klart var det för att Forsberg var passerad av italienarna utan att kunna följa. Och nu borde det väl inte dröja så länge förrän vi har Smirnov ute vid 25,2, rimligtvis. Här kommer då Walcher, österrikaren, som är den av de sent startande som har gått bra tillsammans med landsmannen Oray. Fjortonde man vid 13 kilometers passeringen var han. Och gör ju helt klart ett bra lopp. Ett bra lopp igen. Han gjorde det ju i jaktstarten där han körde upp sig från 23 till 11 och hade tredje bästa tid. Så han har redan visat att han är i form och att han kan skata bra. Han kommer att klara 14:e platsen nu också. Håller Ballon bakom sig. Först nu ser jag Piller Kottrer nere på stadion. Det var mycket konstigt. Här har det hänt något som inte har täckts av kamerorna på något ställe. Ja, då är han i så fall helt uträknad ur det här loppet. Nu kommer Smirnov. Nu flyttar vi oss ut till 25,2. Den regerande olympiska mästaren på denna distans alltså. Som låg 10. Och då ser ni vad som har hänt. Nu har Hoffman och Dähli kört i fatt Niklas Jonsson och de har ju närmat sig Smirnov också väldans mycket de här. Det dröjer inte länge förrän de är 4. Och det är fortfarande Dähli som får köra. Ja. Och Hoffman, hur länge ska han orka? Nu har han alltså hållit i halva loppet. Vi noterar först en tid på Smirnov och sen på Hoffman en ledartid. Så
som är 28 sekunder före, 29 sekunder före Björn Dählie då, som ju drar tåget. Och Niklas Jonsson är en knapp minut efter. 1.02.52 noterar vi på Niklas Jonsson, som nu är långt, långt före Vladimir Smirnov. Och nu är det Alsgård som drar före Valbosa i nästa duo. Valbosa som ju var trea, som var den som hade gått snabbast av alla från 13 kilometer och ner till stadion. Tre sekunder efter Hoffman var Valbosa nere i varvningen. Nu har det blivit mycket mer. Ja, det har det. Det är tydligt att Dählie kör hårt nu. Och att Hoffman får hjälp att ha fortsatt kanonplacering här. 1.02.15 på Valbosa, som nu inte är mer än 7 sekunder före Dählie. Och Mühlegg som låg femma nere i varvningen. Han var då 14 sekunder efter Valbosa till exempel. Men han har tappat en del nu, tysken. 23 efter Valbosa nu, har tappat 9. Då har han tappat 9 på Alsgård också. Och tappat mer på de övriga. Han har tappat mycket på Niklas Jonsson också till exempel, som ju får en fin resa där nu om han orkar bita ihop. Ja, det måste. Ska han ha en riktigt bra placering så måste han bita ihop. Det finns inget alternativ för Niklas. Och som sagt, jag säger bara Christian Hoffman. De är nu nere för varvning efter ytterligare några kilometers åkning, och då hänger Niklas med. Han är på andra plats efter Dählie och Hoffman, och sen så ser Smirnov ut att ha problem. Han har en lucka där fram. Man ska orka följa dem ut på C-slingan. De har alltså kört i fatt och förbi Smirnov nu. Nej, jag tror att att Smirre kan få stora problem nu i fortsättningen. Vi väntar då närmast på Stadlober. Framförallt väntar vi sen på italienarna, där det alltså har hänt någonting med Pillerkotter. Det var mycket konstigt, för det kom så fort och han drog framför Pozzi, och sen så är han plötsligt väldigt, väldigt långt efter. Det måste vara en rejäl vurpa, att han har kört in i nätet någonstans eller någonting. Ja, det är svårt att se någon annan förklaring till en så dramatisk förändring. Och det är för tidigt i loppet också för att det ska kunna bli någon riktig kollaps, utan den har helt enkelt råkat ut för en olycka. Stadlober 1.04.15. Han låg ju inte bland de 10 bästa nere i varvningen. Men tappar rejält. Tappat över en minut nu på Hoffman på de här 9 kilometernas åkning. Anders Eide gör ett hyggligt lopp. Men inte mer. 1.04.13. Tills vidare 8:e plats. Men då har alltså inte italienarna och Prokhorov rakat förbi igen. Och tittar vi på Orain
nere vid varvningen. Han når inte Valchers tid. Han når heller inte Ballon som ni såg. Han kommer in här som fjärde österrikare och ändå 19:e plats. De är inte dåliga, Anders. Nej, det här är ett mycket starkt lag. Här kommer nu den italienska duo som nu består av Pozzi och Fauner. Så är det. De åkte kapp Mogren. Och Fauner har ju inte haft något kanonrace så här långt. Han var efter Hoffman så mycket som 53 sekunder. Och 36 sekunder efter Mühlegg. Och ni såg att också Prokhororo var på gång nu. Och nu tappar det här gänget på täten ytterligare. Pozzi håller fortfarande undan för Niklas Jonsson. Han fick en ny dragare nu. Med 5 sekunder. Ja, han fick en ny rygg att haka på där i Fauner. Men jag tror inte det går lika fort. Nej, det gör det inte. Som det gjorde när det var Piller Kotter som anförde. Och här kommer nu Prokhororo som alltså var knappt 4 sekunder före Hoffman senast vi såg dem. Och ja, det är väldans jämnt mellan dem där. En otroligt jämn fight är det. 1-0-1-50. Och då är det Dali som håller farten. Dali som håller farten åt Hoffman som gör att han kan matcha Prokhororo. Dali som nu är uppe på fjärde plats och som alltså gör jobbet. Niklas Jonsson nu 8:e man. Med möjligheter att dras fram ytterligare om han orkar hänga med. Tar ju stadigt på Dali och Pozzi nu. Knappast på Dali, va? Han åker ju med i det tåget. Förlåt, inte Dali utan han tar på Mühlegg och Pozzi som ligger framför. Nej, Dali går ju fortast tillsammans med Prokhororo och de andra som hänger Dali. Förhoppningsvis kommer Niklas ha den farten resten av loppet. Nästa gång vi får se dem är vid 29,7 kilometer. Det är ute på C-slingan. Och där ska de väl vara rätt snart. Och här kommer då Pietro Piller Kotter. Och då undrar vi ju verkligen vad det är som har hänt med honom. Försöka se om han har all utrustning med sig. Ja, det är någonting alltså med hans... Ja, han har ju... mer eller mindre givit upp det här förstås. Ja, då är vi vid 29,7 och nu är det Dali som är först i spåret. Niklas Jonsson hänger med, Hoffman hänger med, Smirnoff biter ihop och hänger med och en gratis skjuts fast på ett tidigare varv får också Guido Visser, kanadensaren. Men bästa tid får alltså Hoffman så länge han orkar hänga med. Men Dali får göra hela jobbet åt det här gänget. Våran baktider, att han ligger fyra, att Valbosa är trea.
Och vi noterar en ledartid på Hoffman 1.12.04. Och Dählie då 1.12.33. Och för Niklas Jonsson 1.13.02. Och för Smirnoff, ja, han är 1,5 minut efter täten. Han behöll visserligen sin 10:e plats vid den förra tidskontrollen, men det berodde ju framförallt på att Piller Kotter försvunnit helt ur bilden. Då kommer nästa duo där Alsgård ligger före Valbosa. Valbosa som alltså är 3:a i loppet. Alsgård 6:a vid den förra passeringen. Det är en del norska lok ute i terrängen. Ja. Det är väldigt jag kan inte påminna mig att jag har sett någon som åkte i kapp en halv minut och sen inte drar en meter när han väl har kommit i kapp. Det är lite speciellt som Hoffman har gjort. 22 sekunder efter Hoffman var Valbosa senast. Och nu är det 23. Ganska jämn fart håller alltså de här båda tågen. Lite fortare går de här då. Någon sekund tar de på Hoffman och de andra. Niklas Jonsson är då 5:a tills vidare. Här kommer Johan Mühlegg som får göra hela jobbet själv och som hittills har gjort det väldigt, väldigt bra. Har legat på 5:e plats vid alla mellantidspasseringar här. Var 6 sekunder före Alsgård vid förra passeringen. Nu är det frågan om han håller undan för norrmannen. Det gör han inte. Han halkar ner någon placering nu, Johan Mühlegg. Då är han 2 sekunder före Niklas. Och då har ju Jonsson alltså alla möjligheter att kunna avancera ytterligare någon liten bit. Ja, det har han absolut, för nu är de inne på den andra slingan och på den sista så tror jag att det kommer att hända än mer. Då tror jag att några av de här tågen spricker upp och att det kan vara en del åkare som kommer att mer eller mindre kollapsa. Solen tar, banan blir mjukare och milen börjar sätta sig i benen nu på åkarna. Visst, det är ju alltid så i 5 milar att på den sista milen i varje fall kan det hända väldigt mycket. Upp mot 25,2 Ballon som har legat kring 5:e plats ganska länge. Henrik Forsberg har brutit loppet får vi höra i våra öron. Och vi väntar nu till 29,7 kilometers passeringen närmast Stadtlober som var på 12:e plats nere vid 25,2. Här jag har pratat med den svenska läkaren som kan meddela bland annat att Henrik Forsberg nu har brutit. Han har uppenbarligen magknipproblem med magen. Så har vi fått bekräftat också att Hillary Kotter har ramlat. Jaha, just det. Då var det som vi misstänkte att Hillary Kotter alltså har fallit. Och Forsberg har alltså haft magproblem. Anders Eide
Elfte man var han. Han kommer nedanför. Stadlober verkar ha tagit in en del på honom. Det var bara 2 sekunder mellan dem vid den förra passeringen. Men nu har Stadlober tappar ganska mycket. Jag tror att det är han som tappar mer än att Eide går fort. För även Eide tappar en del. Han har tappat 27 sekunder då på Hoffman och alla de övriga som åker i 2 klungor där. Ja, det är Mühlegg som går lite saktare. Mühlegg har börjat tappa lite alltså. Fauner och Pozzi. Har de sällskap fortfarande? Ja, det har de. Nu är det Pozzi som är först. Titta, nu får han dra lite också. Ja. Vi vet ju för sig inte hur det har varit mellan kamerorna. Och här, strax bakom de båda, jagar Alexej Prokhorov. Som alltså vid 25,2 hade en knapp ledning i detta lopp. Pozzi var 7:a. Ska vi se om han nu... Han var då 5 sekunder före Niklas Jonsson. Niklas som har en 13,02. Ja då. Och nu är italienaren efter Niklas. Så det är Torgny Mogren som är på väg, men efter kommer Prokhorov. Ja, här kommer nu Alexej Prokhorov. 3 sekunder var alltså hans ledning. 1.12.04,5 ser ni på Hoffman. Och nu har han tappat ledningen, yeah. Prokhorov. Nu är det Daly som drar fram Hoffman till ledning i loppet när vi har 2 mil kvar. 7 sekunder är Prokhorov efter nu. Ja, skulle Hoffman greja det här så får han nog... Finns det någon bragguld i Österrike? Ja, jag tänkte säga att då fan får vi klyva medaljen och ge halva till Daly. Men som du har sagt förut, Anders, det är en konst att hänga också. Absolut, och det här är långt, långt ifrån klart. För nu ser vi, ja, här kommer tåget. Jag tänkte säga att Hoffman ser ut att ha lite bekymmer, och det gör han allt. Ja, det gör han allt. Det är en liten lucka mellan Christian Hoffman och Daly och Niklas Jonsson. Där Nick Niklas nu är ju den som, om han nu orkar bita ihop, är den som kan dras fram till ytterligare förbättrade placeringar. När de kommer in till stadion är det alltså 1/3 av loppet kvar. Ja, där, om det här blir en utveckling att flera av de här bättre, som till exempel Hoffman och Mühlegg, tappar rejält, så kan Jonsson, om han följer Daly och de åker fort sista varvet, nå riktigt, riktigt långt. En 20.44 på Hoffman som fortfarande är med i suget ändå. Men gummibandet töjs ut för hans del. Jag tror att nu, samtidigt som vi Valbuena och Alsgaard på väg in i varvning, så ser vi de andra lämna stadion, och det är den där meten för Hoffman, och då undrar jag hur det ska gå för honom på den sista tunga slingan. Nu blir det tufft för sensationsmannen Christian Hoffman att kunna klara det här. Men när 1/3 av loppet återstår, så... Ja, vi har inte sett Prokhorov passera här, men när det var 2 mil kvar så är han alltså i ledningen. Ja, det växer den här lilla backen ute i stadion, så växer den här luckan för Hoffman, medan Niklas ser ut att förhållandevis lätt följa Björn Daly.
Hur hade vi det då med Valbosa och Alsgård i jämförelse med Hoffman? Senast var Valbosa så mycket som 24 efter ungefär. Och nu är det Valbosa som är först av de två. De där har ju faktiskt hjälpts åt en hel del. Men nu har de tappat rätt mycket. Räknar jag rätt? Ja, du har räknat rätt. De har tappat. De har tappat över 20 sekunder på Hoffman. De har tappat 23 sekunder ungefär. Jo, det är faktiskt så att Niklas Jonsson nu är före Alsgård. Niklas som var sjua vid förra passeringen, som väl rimligtvis kommer då att vara sexa här. Om det inte är så att han rent av... Femma kommer han att vara. Han är nog före Mühlegg också. För här kommer tysken som ju inte får sällskap av någon på sin resa, utan får kämpa på alldeles ensam. Men han tappar nog allt mark här. Niklas Jonsson, han är ju långt, långt efter Niklas redan. Ja, Niklas är på en femte plats och det är mer smak. En drömresa får Niklas Jonsson i suget bak Björn Dähli. För de 30 sekunder som han har fram, den knappa minuten som han har fram till Hoffman, den kan väldigt snabbt försvinna om Hoffman dör på det sista varvet. Frågan är hur fort Prokhorov har förmått att gå där bak. Han hade ju inte hållit samma tempo som Dähli Hoffman senast. Han hade ju förlorat sin ledning. Ja, på de 4 kilometrarna, lite drygt 4,7 kilometer, hade han tappat 10 sekunder. Och var knappt 7 efter. Vi ska ha Prokhorov på gång snart. 1:18 har han varit ute. Vi har väl möjligen Fauner och Pozzi fortfarande före honom i spåret. Rasslober som är på väg in för varvning. Har också han fått göra sitt eget lopp och legat strax utanför de 10 bästa mest hela tiden. Men han hade tappat ganska rejält vid den förra tidskontrollen. Vi trodde väl att Anders Eide skulle åka ifatt honom. Vi ser honom där längre bak. Nej, det har inte förmått att göra det ännu. Här kommer norrmannen. Intressant tycker jag med Dählis sätt att åka den här femmilen. Ja. Han öppnade lite försiktigt men har nu börjat höja tempot efterhand. Han har kanske då dragit lärdomar av de femmilar han har åkt, där det ju då och då, ja, inte allt för sällan har hänt att han legat i täten rätt länge för att få väldigt kämpigt på sista milen där han tappat mycket. Men nu disponerar han sina krafter annorlunda vad det verkar. Helt annorlunda. Han har ju tappat redan 15 sekunder till redan vid 1,8 till Hoffman. Och sen så efter några kilometer var han uppåk. Men sen är det ju han som har dragit och sakta höjt tempot. Och väldigt, väldigt spännande blir det att se. Det kommer ju dröja nu ända ut till nästan 42 kilometer innan vi får se de bästa igen. Men att se då om Hoffman har
förmått att hålla farten. Vi kommer ju faktiskt att se dem dessförinnan genom vårt hyttfönster. Eide gör ett bra lopp. Det är ett jättehopp mellan sjuan Smirnoff och åttan Eide. Det är faktiskt 2 minuter drygt i tid mellan dem, men han gör ett bra lopp. Och här kommer Prokhorov, Anders. Han börjar se sliten ut nu. Ja, nu ser det plötsligt jättesekt ut för ryssen, och titta på klockan. Han har långt, långt kvar till sträcket. Prokhorov ser så grymt sliten ut när han kom fram runt den där kurvan. Nicke har absolut medaljchans just som det ser ut nu. Du menar det? Att vi faktiskt kan börja spekulera i medaljmöjligheter rent av för Niklas Jonsson. Oj, oj, oj. Ja, först kommer italienarna fram mot varvningen. Fauner drar nu igen före Pozzi. Pozzi får 1.22.31. Då är de nu 48 sekunder efter Niklas Jonsson, eller Pozzi är det. Och Prokhorov kommer, och det är en trött och sliten Prokhorov som har en tredjedel av loppet kvar. Och vi noterar 1.21.23. Då är han 19 sekunder före Niklas i det här läget. Han är nu 10 efter Björn Dähli och nere på tredje plats. Dähli har avgörandet i sin hand faktiskt i detta lopp nu. Ska han förmå skaka av sig Christian Hoffman? Ja, och kunna köra riktigt hårt, så har han ju alla möjligheter att greja det här. Ja, det känns som ett guldläge för Björn Dähli. Och han har förtjänat det själv, därför att det är han som har dragit hela vägen. Han har inte tagit hjälp av någon, utan det är han som har valt sin fart och hållit den. Men Dähli ska vi säga också, han har dött på sista milen förut själv, så att det är absolut långt ifrån klart att han orkar hela 5 milen. Nej, det har vi ju inte sett ännu. Och vi har heller inte sett om Niklas Jonsson, som ju har förmånen att få åka med Björn Dähli, om han ska orka heller. Men Niklas Jonsson ligger alltså i detta skede på femte plats, och han har plockat placering för varje mellantidskontroll, och han ligger alltså i rygg på den som kör fortast i detta lopp, nämligen Björn Dähli. Och vi vet att Prokhorov tröttnar, och vi tyckte oss ana att Christian Hoffman tröttnar. Och vi vet att det tåg där Niklas Jonsson fanns också går snabbare än Valbosa, som nu är placeringen före Niklas. Så visst är det som du säger, Anders, det är medaljläge för Niklas Jonsson om han orkar. Nu hoppas jag att ni ursäktar om vi koncentrerar oss ganska mycket på att titta ut genom fönstret, därför att där får vi se åkarna passera inne i stadion innan ni får se det. Ni får se dem sen ute vid 41,9 kilometer. Men vi vill så hemskt gärna se Niklas Jonsson tillsammans med Björn Dähli fortfarande när de kommer in. Och här kommer Piller Kotter, som alltså hade oflytet att ramla och förspilla chanserna till ett riktigt bra lopp som han åtminstone tycktes ha på gång. Det är ju omöjligt att säga, men det började, hade ju i alla fall börjat otroligt bra för italienarna. Niklas Jonssons bästa placering i ett stort internationellt mästerskap är femma. Han var femma på 10 kilometer i klassisk stil i OS för 6 år sedan i Albertville. Och senast en svensk manlig skidåkare tog medalj i ett internationellt mästerskap, det minns ni. Det var ju Torgny Mogren i Falun. Och här kommer Mattias Fredriksson. Och till kapp Torani Hetland.
men ingen av dem åker särskilt fort. Bättre går Batori som har åkt upp sig efterhand och har ett ganska hyggligt lopp på gång. Ja, det är en bra bit kvar för honom in. Som förhållandena nu blir ute i spåret så gäller det att åka smart. Det går väldigt tufft och tungt där det här blir mjukt och blött. Medan man kan hitta stråk i skuggan, man kan hitta stråk där pistmaskinen har varit, där inte åkarna har varit och rivt upp. Där det kan gå lite lättare. Så åkare med åkintelligens kan tjäna en del sekunder i såna här förhållanden. Ni kan se själva på den här bilden hur det ser ut, att det är ganska uppkört. Och att det är... Det gör det här loppet extra tungt, extra slitsamt. Och då ser jag högst uppe på krönet in mot stadion att det är några åkare på väg in för värvning. Och det är en röd och det är en vit. Oj, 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 vad härligt. Det är en röd och det är en vit. Men är det också... Ja då, det är Björn Dählie och det är Niklas Jonsson. Hoffman då? Hoffman ser jag inte till. Oj, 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 oj. Där uppe kommer Hoffman och då är han ett hundratal meter efter. Nu måste jag starta mitt tidtagarur här. Det är 100 meter som går väldigt snabbt för de är ihopkrupna. Men jag tror att det är Hoffman som är på väg in nu, ja. Det är det. Hoffman startade alltså en hel minut före Niklas Jonsson, ska ni veta. Och i det här läget är han i spåret 15 sekunder efter. Det betyder att Hoffman fortfarande är 15 sekunder före Dählie och 45 före Niklas Jonsson. Men då är de nu på väg ut på B-slingan och den är riktigt, riktigt grym. Ja, nu är de på väg ut på det tyngsta, det absolut tyngsta delen av den här banan. Så är också Smirnov inne här för varvning, men då är han rejält efter. Achim Walcher följer vi då i bild. Jag hoppas ni ursäktar att vi har koncentrerat vår uppmärksamhet till det som har hänt utanför vårt hyttfönster. Därför att det är ju faktiskt så att det finns en liten, liten chans till en svensk medalj i denna femmil för Niklas Jonssons del. Han orkar alltså fortfarande hänga med Björn Dählie. Medan det är så att Christian Hoffman, österrikaren, har släppt men inte klappat igenom. Det kan jag säga av det vi har sett genom fönstret. Han stretar emot, men jag tror att han kommer få jättejobbigt på den här 50 meters slingan. Och det har alltså varit så att Björn Dählie är den som har hållit högst fart i loppet. Kommer Ballon tillsammans med Notrichin, ryssen. Vi ser, jag fortsätter att referera det jag ser, därför att ut ur stadion så är det en ganska rejäl backe och där följer Niklas med lätt, medan Hoffman har det jobbigt på egen hand och tappar någon sekund för sekund nu. Huvva, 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 huvva säger jag bara. Så svältfödda som vi är på medaljer i svensk längdskidåkning och totalt sett i dessa olympiska spel. Så är det ju så att bara vittringen av en liten bronsmedalj får en ju att tända till ordentligt här. Ja, Ballon har legat stadigt kring 15:e plats loppet igenom och gör det nu fortfarande. Inne för varvning är också Valbosa och Alsgård som är tillsammans och de är ju också med där och slåss med Niklas Jonsson. Ja, just det. Niklas var ju före de båda. Nej, det var han inte. Nej, han var efter, men de har ju tappat. Efter Valbosa, men före Alsgård. När de var inne för varvning efter 33,4 kilometer. Tors
ganska ung kille, 22 år gammal bara. Som gör ett riktigt skapligt lopp. Var alltså 16:e man i Trondheim på 3 milen där, och kan han hålla i nu så kan han kanske upprepa det, eller i varje fall något liknande i det här loppet. Ja, 41,9 kilometer är alltså den mellantidskontroll vi sitter och väntar på för de bästa åkarna. Sen kommer vi också att få se dem vid 46,4. Och sen ska vi ta dem i mål. Jag fortsätter att kolla lite genom hyttfönstret därför att jag väntar att Prokhorov ska dyka upp om några minuter. Jag var ju dum nog att stänga av min klocka där när Daly och eller när Hoffman hade passerat. Skulle jag inte gjort. Jag hade ju kunnat klocka passeringarna på de andra också. Då får vi väl istället hållas på halster tills vi får se dem i bild vid 41,9. Men synintrycket senast och även klockorna visade ju att Prokhorov tröttnat ganska rejält. Det gjorde det. Och hade det varit någon annan skidåkare än just Prokhorov så hade vi i det här läget räknat bort honom. Men det gör vi inte nu. Nej, det är ju så i så här långa lopp. Man kan få svackor och man kan komma tillbaka. Ja. Och det har alla åkare, att man har att vissa mentala perioder när det går riktigt bra när man trycker på, sen så har man det jobbigt under en period, och det har alla åkare. Men för Prokhorov så skiljer det så otroligt mycket när han har tryck i benen och när han har lite hängande huvud. Ja, som sagt, en österrikisk skräll har vi haft, men skulle Hoffman slå in så är det en ännu större skräll, därför att Gandler är ju ändå en mer etablerad åkare än Hoffman. Ja, absolut. Hoffman, en 23-årig österrikare som inte varit bland de 10 bästa i något världskupplopp i år. Han hade ett genombrott förra säsongen, han hade flera stycken placeringar bland de 10 bästa då i världskuppen, i alla fall några stycken. På VM blev han 22 som bäst. Så vi har ju nämnt honom som en som kan bli något. Mm. Men att han skulle kunna vinna en olympisk 5 mil, det har vi inte ens kunnat drömma om. Nej, det är en oerhört skräll, speciellt på de här banorna som är så oerhört tuffa. Men efter 2/3 av loppet är han alltså i täten. Men som sagt var, han har en mycket, mycket, mycket tuffare uppgift nu när han har fått släppa kontakten igen med Björn Dählie, Niklas Jonsson. Och nu måste försöka hålla farten själv. Och nu när föret också har skiftat så att det går rejält mycket tyngre i spåret. Det har ju sett ut som det skulle bli en åktid på lite drygt 2 timmar tidigare. Men jag tror att vi får lägga på några minuter till där, för att förhållandena gör att det går mycket tyngre för åkarna nu. Ja, nu sliter de alltså där ute på den tyngsta delen av banan, och vi vet inte vad som händer, men snart måste de vara ute vid 41,9. Är det så att Niklas är med där liv i nästa passering, då har man gjort det absolut tyngsta. Då är det en 2, 3, 6 stigningar, rejäla stigningar kan man säga, men mycket plattåkning. Och är det så att han är pigg så kan han till och med ösa på lite själv där. Hur är det, Anders? Har du sett Prokhorov genom fönstret? Han har inte passerat den. Men nu är han på väg ner i stadion. Italienarna, Fauner och Pozzi inne. Och där har vi Prokhorov. Ska försöka räkna ut hur han åkt mot dem. Ett par Fauner som han hade.
pounder hade han. Han är inne och svänger runt nu och tar några tag. 20 sekunder efter i spåret. Ja, han åker ungefär som italienarna nu. Och om då tendensen har hållit från förut så betyder det att han tappar på täten. Mm, det gör det definitivt. Men några bevis på det har vi inte. Därför att som du har sagt, Anders, det kan ju hända att Daly också tröttnar. Oh. Det har hänt förr. Även om man som sagt har en känsla av att han har valt en annorlunda taktik nu på något sätt, Björn Daly. Och vinner Daly detta så tycker jag att han stryker under vilken gigant han är i skidspåren. Ja. Att om han kan för första gången sedan 1992 vinna en stor femmil och göra det här i OS i ett skede när vi har tyckt att han inte riktigt Niklas har varit i form, då gör han det bra. Och nu kommer de upp mot 41,9 och Niklas Jonsson ligger med i ryggen på Björn Daly. Daly får inte minsta lilla hjälp av svensken. Men det bryr vi oss inte om just nu. Här får Niklas Jonsson. Här har han haft tur i lottningen. Det är bara att konstatera det. Men han gör också ett jättestrångt lopp, svensken, som orkar hänga med Björn Daly upp mot mellantidspasseringen. 41,9 kilometer kommer de. Och då går faktiskt Niklas hjälp. Om. Titta! Nu får han lite hjälp av Niklas Jonsson. Härligt. Ja, nu tror jag mycket på Niklas Jonsson. För nu visar han ju att han är pigg och stark. Och här nere kommer Hoffman. Är han då tillräckligt långt bak, undrar vi oroligt. När vi nu ska knäppa tider. Först för Björn Daly. Och för Niklas Jonsson. 1:44,48 respektive 45,17. Mm. Och Hoffman åker fortfarande väldigt, väldigt bra. Han håller fint. Han håller bra. Han har hållit överraskande bra i de här tunga backarna. Men han har blivit passerad av Björn Daly, men han har inte blivit passerad av Niklas Jonsson. Ja, han är lika med Daly. Och så får han lite dricka. Vilket jättelopp han gör, Christian Hoffman. Jag trodde nog att han skulle dö mer än han har gjort. Ja, men det är nästan en mil kvar. Ja då. Men han gör det jättebra, jag håller med. Mycket överraskande. Och faktiskt så håller han alltså ledningen med 2/10 före Björn Daly. Men jag tycker det är ett styrkebesked att Niklas går upp och drar i den här passeringen. Och är det så att han är pigg så kan han åka riktigt, riktigt fort sista 9 kilometrarna. Smirnoff nu 2 minuter efter ligger ändå på 8:e plats nere vid 33,4 kilometer. Då trycker vi in. Här har vi Valbosa. 6, Valbosa. Som har någon meter på Alsgård nu, men det tror jag inte är något beständigt. Valbosa var 13 sekunder före Niklas Jonsson senast. Tiden för Niklas är 1:45,17. Ni får nej, den då. I bild. Vi matchar Valbosa mot det Niklas klarar han Jonsson. Inte. Det klarar han inte. Du säger det? Ja. Får jag väl Niklas tro på det passerat. Då? Då får jag väl tro på det då, Anders. De går betydligt fortare. Ja, för där slår klockan om. Och det är långt kvar till dess att den ska stanna. Och detta börjar dofta medalj för Niklas Jonsson. Mm. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Jag känner ända hit. Vi noterar på Valbosa 1:45,43. Han är 27-26 efter Niklas Jonsson.
Och då finns det mänskligt att döma bara ett hot mot Niklas Jonssons tredje plats här ute, och det hotet ska heta Alexej Prokhororov. Ja. Men jag tror att Niklas, ja, det här nu börjar bli så att det här kan sluta hur som helst, för det är så att Dali inte riktigt står distansen ut. Det här kan sluta precis hur som helst. Hoffman kan hålla eller inte hålla, Dali kan hålla eller inte hålla, och det kan ju Niklas också göra såklart. Tanken dök upp, men jag vågade inte ens säga det, men du vågade, Anders. Ja. Här kommer Johan Mühlegg som har gjort ett strångt lopp men tappat några placeringar, var nere på sjunde i värvningen före Smirnoff. Han var 16 före Smirnoff där. De båda åker väl ganska jämnt vad det verkar. Båda två ensamma i spåret. Ja, nu är det 20 sekunder mellan dem. Ja, då är det så att vi faktiskt får en tjuvtitt till på åkarna innan ni kan se dem. Och vi ska då ta chansen att titta genom fönstret och starta klockor, för detta är ju ett läge som är så spännande och så härligt och så skönt att bara kunna konstatera att vi får vara med om. Jag kan väl säga då att ut ur stadion så drar Niklas före Björn Dali, och vi har kört igång klockan på Niklas och ser hur det går för Hoffman. De har alltså varit inne i stadion och vänt. Där är Hoffman på väg upp, och då har det gått. Då har det gått över 40 sekunder. Det har gått 43 sekunder. Det skiljer 17 sekunder mellan Niklas och Hoffman nu. 17 sekunder. Det skilde senast 29. De drar ifrån Hoffman. Och då har de sista slingan kvar som inte är lika tung men som är längre. Och i bild backar vi till varvningen efter två tredjedelar av loppet. Min klocka tickar på startnummer 18, Alexej Prokhororov, som nu varit ute i en timme och 43 minuter där. Vi vet att Niklas Jonssons mellantid uppe vid 41,9 var 1:45,17. En tid som just nu ger en tredje plats där uppe. Och nere på stadion ser vi att Valbuosa har åkt ifrån Thomas Alsgaard med några meter. Så nu är Valbuosa ute på egen hand. Men är ju efter Niklas ganska rejält. 35 sekunder uppe vid 41,9. Och det har blivit någon sekund till nu. Och för Prokhororov har vi 1:43,45 nu. Han har 1,5 minut på sig att komma fram till det röda strecket där klockan ska stanna. Och ännu har producenten inte letat upp honom där ute i skogen. Inte heller de italienare som ju låg ett par hundra meter före honom i spåret. Nu vänder vi ut dit för att se på Anders Eide. Tillsammans med Stadtlober. Nu har han kommit i fatt österrikaren. Norrmannen som låg på 11:e plats. Nere vid 33,4. Och för Prokhororov är det så att han bara har en dryg halv minut på sig att komma upp till klockan. Ja, det kommer han inte att klara. Nej, det tror inte jag heller. Han såg för sliten ut. I så fall så skulle han... det är italienarna som kommer där nere. Vi anade luvorna på.
Vilket underbart lopp han gör, Nicke. Ja, ja, det är... Det gör han. Han har alltså legat i feber här under de här OS-tävlingarna och kommer tillbaka till den sista tävlingen och gör ett fantastiskt lopp. Det gjorde han ju redan i jaktstarten, men han visar här att det inte var en tillfällighet. Nej, det går in på 8:e plats. Och här nere kommer Prokhororov, men tiden mot Niklas Jonsson är redan ute. Och trenden är att Prokhororov tappar och han har ganska långt kvar till märket. Och Niklas Jonsson drog med friska ben ut ur stadion här. Det blir medalj för Niklas Jonsson idag, nu säger jag det. Nu är frågan om vilken valör det ska bli. Han har en jättechans faktiskt på silver. Fauner före Pozzi. Men då handlar det om placeringar runt 9:e, 10:e. 8 och 9 ligger de två. Ej, det är 10 men kommer att petas ner ytterligare när Prokhororov kommer nu. Men ryssen är trött. Ryssen tappar tid och tappar placeringar. Är nere på 5:e plats. Och vi kommer väl säkert alldeles strax att få se en mycket trevlig lista. Nej, det får vi inte göra. Därför att nu ska vi följa Niklas Jonsson och Björn Dählie upp mot 46,4 kilometer. Vid 41,9 leder alltså Hoffman fortfarande med 2/10 före Björn Dählie. 3:a där ligger Niklas Jonsson 29 sekunder efter och 4:a ligger Valbosa 54 sekunder efter. Men då har vi sett ner i stadion att Hoffman har tappat ytterligare och Björn Dählie är den som just nu leder denna olympiska 5 mil. Och Niklas Jonsson ligger på 3:e plats med goda chanser att bli 2:a. Och den norska publiken har alla skäl att vinka, men låt för en gångs skull den svenska flaggan få fylla bilden. Tack för det. Men vilken idrottsman han är, Björn Dählie, och vilken vintersportnation de är, Norge, som är på väg mot sitt 10:e guld i dessa olympiska spel. De kommer, om ställningen står sig, att vara bara en silvermedalj sämre än de var i de fantastiska Lillehammerspelen för 4 år sedan. Men det är några kilometer kvar. Och nu har Dählie fått hjälp här av Niklas Jonsson. Ett tag. Sista milen är det Nicke som har dragit. Ja. Vi såg honom åka förbi uppe vid 41,9 kilometers passeringen. Och detta är en så härlig syn, så det är bara inte klokt. 1:55,35 och 1:56,04. Och då väntar vi mycket, mycket spänt på vad Christian Hoffman, österrikaren med startnummer 4, ska åstadkomma. Är det så att han matchar? Jag tror inte han gör det. Men är det så han gör det, då är han en mycket värdig silvermedaljör. Men jag tror att Niklas har silverläge. Ja, det tror jag med. 1:56,04 är alltså Niklas Jonssons passertid uppe vid 46,4 kilometer. Och det är lugnt. Trögare nu för Christian Hoffman som ändå är loppets jättebrak knallsensation, det vågar jag påstå. Men det är lugnt. Men han kan väl inte matcha Niklas Jonsson. Ja, lugnt och lugnt. Det ja, är okej lugnt. Då. Niklas är 2:a nu i loppet. Därför att klockan för Christian Hoffman stannar på 1:56,11. Härligt. 7 sekunder ungefär är Christian Hoffman efter. Nu behöver vi köra sportdryck här inne. Ja, så kommer Smirnoff upp för backen. För att ta sig in på en 7:e, 8:e placering ungefär till slut kan vi väl räkna med. Och det är väl ungefär vad man har kunnat vänta sig för Smirnoffs del idag. Hans fristilsåkning den här säsongen har inte varit riktigt på topp. Även om det blev ett brons i jaktstarten
Men han hade ju bara 11:e bästa fristilstid där. Valbosa kommer. Han har skakat av sig Thomas Alsgård. Men tiden gentemot Niklas Jonsson, den är ute redan. Och då har han en lång bit kvar att åka innan han kommer upp till det röda strecket högt upp i backen här. Vilket underbart jobb han gör, Niklas. Han har haft det motigt under ganska många år. Hållit väldigt hög klass men inte fått till det i de viktiga loppen. Och så gör han en sån här fin avslutning på det här tuffa OS:et som också såg ut att gå i motvindens tecken. Ja, det har ju gått i motvindens tecken för hela den svenska olympiska truppen och inte minst för skidåkarna som alltså egentligen försatte alla chanser att göra ett bra OS. Eller försatte, det är väl inte av egen förskyllan, men som alla chanser spolierades redan före spelen när de sjuknade in. Här tappar nu Valbosa jämfört med Niklas Jonsson och Alsgård har lite problem att hänga med. Nej, det är helt klart vilken medaljtrio vi har i detta lopp om inte Prokhorov sätter in någon superturbo på slutet, men ingenting har ju talat för det. Björn Dehli, Niklas Jonsson och Christian Hoffman. Inga av de hårdast favorittippade namnen har alltså riktigt klarat detta. Inte italienarna, inte Thomas Alsgård. Mühlegg har slitit med placeringar strax utanför pallen hela tiden. Den här femmilen visar sig bli ett riktigt mandomsprov. Vi visste att banan var väldigt tuff, men vi trodde att det skulle bli lättare förhållanden, att det var kallt under natten och skulle gå ganska lätt. Men det har ju, solen har ju värmt upp och gjort det till en riktig utmaning och det är bara de allra hårdaste har orkat idag. Mühlegg går in på en sjätte plats, men den kommer väl Prokhorov att förvisa till en sjunde. Så där ser det alltså ut vid 46,4 kilometer. I väntan på ett par italienare och Alexej Prokhorov. Björn Dehli, den enorma, fantastiska skidkungen, är alltså på väg att göra det igen. Han är på väg mot sitt 8:e guld i olympiska sammanhang. Redan när han tog sitt 7:e blev han alla tiders främste i vinterolympiska sammanhang och han är alltså på väg att förstärka sin plats som nummer 1 i historieböckerna. Han boxerar sin ryss Notrishin oförtrutet vidare och det är väl Vigger också, schweizaren, som har varit med i det där tåget ett tag. Nu har Niklas ryckt från Dehli. Jag ser dem, de är inne. Det finns en kilometer kvar att åka. Det är inte 30 sekunder mellan dem, va? Det är absolut inte 30 sekunder, men det är 22 sekunder mellan dem. Nej, skojar du? Nej då, men det är ungefär en 15 meters lucka har Nicke fått och då är det en kilometer kvar att åka. Oj, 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 så underbart skönt och härligt att få avsluta dessa olympiska spel på det vis som vi kommer att få göra här om bara ett par minuter när vi ska ha två medaljörer på väg in. En segrare som heter Björn Dehli och en silvermedaljör Niklas Jonsson. Och ingen Hoffman.
Nicke har gått riktigt, riktigt starkt. Så vilken avslutning han gör. Nu ser Hoffman och då är han långt efter. Här har vi Nicke. Här kommer nu Niklas Jonsson in på vallen och vi ser inte Björn Dähle. Jo, där nere i backen kommer norrmannen Niklas Jonsson, 28-åringen från Piteå, som nu når sin skidkarriärs höjdpunkt hittills, får vi väl säga. Han har många fina år kvar framför sig, men han har gjort en mäktig, härlig 5 mil och är på väg mot silvermedaljen. Segraren åker han ifrån nu på de sista kilometern. Segraren som heter Björn Dähle. Björn Dähle som haft det så svårt med 5 milar, men som har laddat för detta lopp och som nu kommer att vinna sin 7:e guldmedalj i olympiska spel. Då räknar vi in ett stafettguld också. Han är 14 sekunder före Niklas. Niklas gör en rasande stark avslutning, men det är för kort kvar för att vi ska kunna drömma några gulddrömmar. Men det är ju så härligt att se Niklas Jonsson åka så bra som han har gjort. Runt den sista kurvan, matchad av en svensk ledare i det underbara solskenet i Hakoba, kommer Niklas Jonsson. Han kryper ihop. Han glider in på upploppet. Han har mindre än 200 meter kvar. Och detta urusla OS för svensk. Nu skiljer det bara 10 sekunder. I alla fall en underbart härlig avslutning när Niklas Jonsson på förvånansvärt pigga ben stakar mot mål, mot en olympisk silvermedalj efter ett riktigt rejält kanonlopp. Så underbart härligt, skönt att skåda. Och när han tittar upp så ser han den olympiske guldmedaljören Björn Dähle komma stakande. Men oj, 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 vad tiden har krympt iväg för Dähle. Men han gör det igen. Alla tiders bästa skidåkare vinner olympisk guld igen. Och det blir bara med 8,1 sekunder. Och där ligger de som två trasor i snön efter detta fantastiska lopp. Och jag startade en klocka på Niklas Jonsson. 1 minut har gått. Hoffman är chanslös. Niklas Jonsson blir tvåa i det här loppet. Och vilket underbart härligt lopp han har gjort. Och där ja, med darrande ben reser sig Niklas Jonsson, men Dähle förmår inte att resa sig och det blir bara 8 sekunder, ja, till slut, Anders. Underbar insats av Niklas Jonsson. Det här har han verkligen förtjänat. Och ytterligare en österrikisk skräll är väl förmodligen på väg att fullbordas här. Vi hade Gandler i milloppet och vi har Christian Hoffman som i 2/3 av detta lopp har varit i ledningen, men som till slut inte förmådde följa Dählis och Niklas Jonssons tempo utan fått släppa. Men förmodligen, ja, här kommer Smirnoff, han får en sämre placering. Dähle ligger fortfarande kvar. Och Dähle har ännu inte orkat resa sig. Men av allt att döma kommer det att bli en bronsmedalj för Christian Hoffman. Och det är banne mig en ännu större skräll än Ganter Silver. 53 sekunder efter Dähle kommer han in och drar av 8 till, så har ni avståndet till Niklas Jonsson. Och nu först reser sig Björn Dähle upp. Ja, det är en otroligt imponerande idrottsman. Ja, vilken kille. Vilken kille, men vilken kille Niklas Jonsson är då. Ja, det är underbart. Han visade redan i jaktstarten där han hade den näst snabbaste tiden i fristilsloppet att det fanns någonting där. Det fanns krut i benen. Och han var själv efter det loppet så besviken på att han hade haft så dåliga skidor i den klassiska delen så att han egentligen startade från ett helt oinspirerande utgångsläge. Sen så
körde han inte så bra i stafetten, men visade nu, och det som du har tjatat om hela säsongen, Anders, det är i fristil han gör sina bästa lopp i år. I år har han varit klassen bättre, och han har varit på väg in i en formtopp länge, som tyvärr varit störd av den här rackarns influensa, men han fick ändå chansen att visa hur duktig han är. Ja, det var tur i oturen här att Niklas Jonsson sjuknade in så tidigt, och att han fick influensan så pass lindrigt som han fick den, så att han har kunnat resa sig och åka in till ännu en olympisk femmilsmedalj för Sverige. För det är så, Anders, att det är ju tydligt det här att det ska vara 5 mil, ja, för det svenska. Ja, det har varit den starkaste distansen. Det visar ju redan den tidiga skidhistorien, där herrar som Särna Hedlund och Elis Wiklund och Moranisse tog olympiska guld. Sixten Järnberg är den enda som vunnit 2, och svenskar har totalt vunnit 7 olympiska guld i när det gäller 5 milar. Norge är 2 med 6 nu, och totalt fullständigt utmattad är Björn Dählie. Det är en del av hans storhet. Att kunna ta ut sig på det sättet, ja, det är verkligen strångt. För det är ju faktiskt så, Anders, vi har konstaterat det. Det har varit en Björn Dählie här som har varit bra, som har varit i en brukbar form. Men det har ändå inte slagit gnistor av Björn Dählie på det sätt som det har gjort i hans allra största ögonblick. Dagens segerlopp, det är en riktig viljeinsats. Han har varit mycket irriterad att han inte riktigt har prickat formtoppen till de här mästerskapen och åkt på ren vilja. Kanske är detta något av det största Björn Dählie har presterat under sin makalösa skidkarriär. Kommer väl att så småningom, när han samlar krafter, få kommentarer från Björn Dählie. Om vi inte hinner med det till den här sändningen, så kommer ni alldeles säkert att få det senare. Men Niklas Jonsson ska vi väl kunna få en pratstund med så småningom. Vi ligger så gärna kvar här och följer fler skidåkare komma in till mål i väntan på att vi ska kunna få en liten pratstund med Niklas. Jag tror det här var otroligt viktigt för det svenska laget också, som åtminstone vi har tyckt har kapacitet. Samtliga av de här killarna i A-laget har kapacitet att vara uppe på pallen, men de har inte fått till det. De har haft massa otur, och de har haft kanske inte riktigt den mentala inställningen som krävs att vara på pallen, men här har ju Niklas visat att det går. Jättekul, och nu ser vi honom på väg fram mot Peter Jonsson. Vi släpper in dig på en gång, Peter. Niklas Jonsson, 28 år och nästan 9 månader dröjde i ditt liv, men nu står du där som olympisk silvermedaljör, 8 sekunder ifrån guldet. Smaka på den, du. Ja, det gav mer smak, men jag fick bra rygg på honom. Jag kände han var trött på slutet, så jag tänkte jag provar sista backarna här. Och han hängde med första backen, men andra backen släppte jag, och tänkte jag bara köra, men jag trodde aldrig skulle räcka till guld. Och nu när jag så här nära, då känns det som att man, ja. Nej, jag är nöjd över silver. Du har vunnit silver? Jag har vunnit silver, alltså det är världens bästa skidåkare framför mig. Ja, och du har kört fullständigt slut på honom. Själv såg du ut här nästan, du ser oförskämt pigg ut. Du ser ut som du skulle kunna fortsätta ett par mil till. Nej, jag var otroligt trött på slutet, men det är klart jag pignade till när jag kände att han släppte. Jag fick baktider på Hoffman att han var helt slut. Jag började väl tänka efter vid 30 att kanske har chans på medalj. Sen när det var en 12 kilometer kvar, tack. Så gick jag upp och drog mest på slutet då, för då, jag var pigg alltså. Jag gick ut lite för hårt, så jag fick en svacka där i början. Men nu vill vi veta allting från början här. Så vad tänkte du när du fick se lottningen här i morse? Hur kändes det i kroppen? Ja, igår så när jag fick lottningen, då tänkte jag att Björn ska nog komma ikapp snabbt och jag ska få ta rygg på han. Men då såg jag här i början att han åkte inget bra i början. Så då tänkte jag att då blir det sitt eget lopp. Men då piggnade ju till där mitt på, så han var ikapp med efter 20 ungefär. Fick du precis den start som du själv önskade? Jag gick nog ut lite för hårt, så jag fick en svackning ungefär vid 10. Så var jag trött. Men då fick jag fin rygg på han ett tag och pigna till ordentligt sista 10-12 kilometerna. Och där hade du din enda svacka? Ja, jag hade min svacka på mitten där. Men på slutet har jag gått väldigt fort alltså. Ja. Du, Hoffman fanns med i gänget som blåste ikapp ned tillsammans med Dählie. Vad tänkte du när du fick se honom? Hoppas att han gör slut på, så tänkte jag. Jag tänkte det skulle vara för tråkigt om han tog guldet. Men själv hade du inga som helst problem. Plötsligt stack du upp och drog själv och chockade verkligen Dählie spåret såg ut som. Jag hade lite problem just när Hoffman släppte här, för då gick Björn väldigt fort. Men jag tror han fick sig själv en svacka efter det, så då har jag bara dragit lite grann, hjälpt lite grann på slutet här.
Du, det har varit massor av elände, det har varit sjukdomar, du har själv varit drabbad, du var missad stafettmedalj. Vad har du tänkt själv under hela, under alla dessa dagar? När jag varit sjuk före 3 milen, då känner jag mig bra förhåll innan det. Då tänkte jag, nu är det kört, för att det brukar ta lång tid att komma tillbaka efter man har feber. Och jag tycker att laget har hållit väldigt hög moral och stöttat varandra hela tiden, och vi har hållit modet uppe. Och det är bra att vi visar i sista tävlingen att svensk skidsport inte är död riktigt än. Men så fick du göra ett enormt bra jaktstartslopp där. Du körde förvånansvärt bra. Det måste ju ha stärkt dig någon. Ja, det gjorde det. Jag är helt klart bättre på fristil nu än vad jag är på klassiskt. Men du var lite förbaskad över ändå när du kom i mål. Du tänkte attans också att det inte blev ett bättre millopp. Du kände att du hade lite mer. Ja, vi bommade ju totalt på vallningen på millopp. Alltså, vi hade ingen chans. Vi körde med blå extra. De andra hade klister, de som körde bäst. Vi missade totalt. Vi gick så tidigt i röger upp så vi hann aldrig valla upp om. Va? Så att, det är klart, då var man ju väldigt besviken. Efter 10 när man kände man var bra form. Du, vi måste bara få höra, när du kom in på upploppet här, alltså, berätta. Alltså, det måste ha känts något enormt. Ja, det kändes jättebra, men jag började höra dem och skrika. Nu var bara 10 sekunder efter det, så jag tänkte jag måste mata. Och för han kan ju ramla och någonting kan ju hända, va? För att jag såg han var osäker ut för det på slutet. Jag såg på benen att han var väldigt trött. Du, kan vi knyta tillbaka på det du var inne på. Din bästa mästerskapsplacering sedan tidigare, från OS 92 på 10 kilometer klassiskt. Förklara din utveckling här. Du är ju plötsligt en fristilsexpert. Ja, jag tror att jag ska vara lika bra på klassiskt, men det är någon detalj i klassiskt som jag förlorar i år. Det är första året i år jag åker bättre fristil än klassiskt. Så jag är jätteglad att jag åker fristil, men jag ska börja jobba hårt med tekniken nu ett tag så att jag åker lika bra klassiskt nästa år. Ja, för nu kommer du ju satsa något enormt. Jag har aldrig tänkt göra något annat, utan jag har alltid trott att jag har kapacitet att kunna ta medalj. Och min stora dröm är att någon gång vinna guld, och det kommer jag kämpa för i fortsättning. Så det här är bara början? Ja, man är inte liten pojke omkring och drömmer om att ta en silvermedalj. Man drömmer om att ta guld, men jag är oerhört lycklig att få uppleva att ta en silvermedalj på OS ändå. Du, vad kommer hända ikväll? Ikväll ska jag åka buss till Nagano, och där kan det nog bli lite roligt, tror jag. Det är värt att fira. Ja, det här, för det här ska firas då? Jajamän, det ska jag göra. Då lämnar vi upp till Jakob igen. Ja, vad härligt då att höra en svensk silvermedaljör prata ut. Och idag, Anders, och jag hoppas det är okej för er där hemma, idag får vi väl ligga kvar riktigt länge. Det blir ju någon sån här ceremoni här. De ska upp på en prispall så småningom här nere. Ja, det vill vi inte missa. Det har vi ju inte följt någon gång tidigare från skidstadion här, men idag är det väl värt det, hoppas jag. Men det är ju en del åkare kvar att plocka in först. Ja, det är ju det. När man kör röd grupp direkt så blir det en del. Dels så åker de ifrån de här åkarna, och så är det många som startar. Ja, Anders, du har envisats med att hävda att i det svenska herrlaget så finns det inte bara en, utan 3, 4, 5 åkare med kapacitet att få kliva upp på en prispall. De har alltså inte gjort det på hela säsongen i världskuppen. De har inte gjort det i mästerskapssammanhang sedan 1993. Du snuddade vid tanken, Anders, men vad tror du att det här kan betyda för hela laget? Ja, det här är precis den injektion som laget behöver, att man ser att man i mästerskap kan vara med och slåss. För det blir så, även om man har kapacitet och man känner att man både träningsmässigt och på tävlingar kan vara med och slå de bästa. Så när det drar ihop sig till mästerskap så är det något speciellt. Det krävs lite till mentalt för att ta en medalj i ett mästerskap. Det krävs att man är på skärp och på topp när det verkligen gäller. Och det där är lite speciellt, och eftersom svenskarna har haft det tufft nu några mästerskap, så blir det lätt att man inte har den där rätta tron på sig själv. Att man, i och för sig så tror man att man är en duktig skidåkare, men kanske ändå inte. Och det är så små marginaler när man kommer till. Man ska pressa sig själv till det yttersta, och du ska möta andra otroligt duktiga idrottsmän som också pressar sig själv till det yttersta. Och då är det, den här sista lilla biten är så tuff och otroligt svår att brottas med om man inte mentalt är helt skärpt och alltid kan ta ut sig så mycket det bara någonsin går. Och jag tror att med det här silvret så både för Niklas men även för de andra så ser man att visst tusan kan vi vara med och ta medaljen. Ja, för man har ju verkligen haft en känsla av att de svenska åkarna har på något sätt varit drabbade av ett kollektivt dåligt självförtroende. Ja, dåligt självförtroende vi kanske tid, för de tror, det är ju jätteduktiga idrottsmän som är otroligt väl förberedda och tränar på sig, eller tränar väldigt bra, men
just det här sista lilla, att man är i en situation där man känner att man är osårbar, den känslan har inte funnits i det svenska laget. Man har vetat att man har varit duktig och man har gemensamt pratat om att man tror att man kan ta medalj och sådär. Men skillnaden från att tro och önska att man tar medalj till att man känner att jag kommer verkligen göra det, den är otroligt viktig, och det är det jag tror att en sån här medalj faktiskt kan medföra. Sen så har svenska laget, och det låter ibland som en ursäkt, och det har låtit som en ursäkt under flera mästerskap, att man vid kritiska ögonblick så har man haft bakflyt, man har fått sjukdomar, man har fått skador, man har fått dåliga vallningsmissar på viktiga lopp och så. Det har varit en väldig motvind, och idag så har det vänt. Niklas fick en väldigt bra lottning, ska vi komma ihåg. Han fick hjälp av Björn Dähli i det här loppet. Idag har han haft tur, men han har gjort en otroligt fin insats själv. När Torgny Mogren vann sitt VM-guld i Falun 1993 så var det ju många som sa att det var naturligtvis hemskt kul, men det sövde svensk skidsport igen i tron att de goda åren inte var slut. Tror du att det kan finnas någon fara med den här medaljen, eller är det snarare tvärtom? Nej, jag tror inte att det finns någon fara med den här medaljen, för alla känner väl att svensk skidsport måste utvecklas och att man måste förändra en del saker. Och det här, för åkarna så var det inget problem att Mogren vann i Falun, för att det var en injektion för alla och alla tyckte att det var jäkligt kul, dels för Torgny men även för svensk skidsport. Var det däremot möjligtvis fungerade som en räddningsplank och att man inte vidtog en åtgärd som behöver göras, det är ju för skidförbundet och Internationella Olympiska Kommittén och andra som är ansvariga för utvecklingen totalt. De kanske inte gjorde de ändringar som man behövde göra, och allra viktigaste som jag har känt en längre tid, det är ju rekryteringen som man inte bedriver tillräckligt kraftfullt, tycker jag, för svensk skidsport. Och det gäller fortfarande? Ja, det gäller absolut fortfarande. Ja, det är ju någonting som vi har kunnat konstatera när det gäller alla konditionsidrotter i Sverige, inte bara längdskidåkningen. Orienteringen har brottats med samma problem, långdistanslöpningen också, att det har blivit svårare att rekrytera. Mm. Och det är ju säkert så att konditionsidrotter har det svårt, men skidsporten i Sverige har en så pass stark ställning, den är så populär, den är mediamässigt intressant och åkarna är väldigt populära hemma, så att det finns förutsättningar i skidsporten som man inte har i de andra konditionsidrotterna, men det krävs ett väldigt hårt och målinriktat arbete från förbundet att få skidsporten populär bland de yngre. Och där tycker jag att man har handskats lite ovarsamt med de ungdomstävlingar som finns och de tävlingar som ska locka ungdomar in i skidsporten. Mattias Fredriksson på väg in mot mål har då fått släppa kontakt med Hetland, men Hetland startade ju 2 minuter före Mattias. De var ju tillsammans när vi såg dem ute på banan. Hetland in på 15:e plats tills vidare. Mogren också på väg mot mål i sitt allra sista olympiska lopp, sitt allra sista stora mästerskapslopp. Ett tack och farväl som Torgny naturligtvis hade hoppats skulle se annorlunda ut, men jag undrar om han inte i bakhuvudet förstod redan när han blev sjuk att nu var det kört. Bakom honom kommer alltså Mattias Fredriksson som också legat nerbäddad. Går tills vidare in på 15:e plats, men kan naturligtvis mycket, mycket bättre. Ja, det som händer på kort sikt nu, Anders, det är ju att Torgny Mogren slutar sin elitsatsning och lämnar det svenska laget, och att förbundskaptenen Tore Gullen också tackar för sig. Mm. Och jag tycker att det är ett bra läge att ta ett nytt grepp inom svensk skidsport när det gäller förbundskaptenen och sättet att jobba på. Det finns all anledning att ta vara på det A-lag som finns nu, därför att det finns potential i det här A-laget, absolut. Och de ska få all den stöttning som de behöver, både tekniskt sett och möjligheter att förbereda sig för nästa VM-säsong. Men sen så finns det anledning att ompröva juniorverksamhet och ungdomsverksamheten och kanske ha ett gemensamt dam- och herrlandslag. Därför att på damsidan så ser det ju på kort sikt lite mörkare ut. Men på lång sikt så vet vi att vi har en hel räcka med bra juniorer som är på gång. Och som vi, om de får chans att utvecklas rätt och själva har den inre kraft som krävs, kan bli riktigt duktig internationell åkare. Hur tycker du återväxten på kort sikt ser ut på herrsidan då?
Ja, vi har ju ett otroligt sparkapital i Per Elofsson som tyvärr inte fick visa för den svenska publiken vad han är kapabel att göra redan nu i seniorsammanhang, men hans tid kommer. Och bakom honom? Bakom honom så har vi, han var ju väldigt outstanding som junior, så de som är jämnåriga med Per Elofsson har väl en bit kvar innan de kan hävda sig i seniorsammanhang. Men sen så har vi ett antal herrjuniorer som inte är lika bra som Per Elofsson ska vi säga direkt, men som med rätt matchning och om de fortsätter att träna riktigt bra kan utvecklas. På väg mot mål är V. Ballon, fransmannen som ju varit stadigt parkerad runt 15:e i detta lopp och som nu har 14:e när han går i mål. Framför honom har Buchta gått in som 13:e. Och vad, Anders, ska vi säga om Hoffman då, bronsmedaljör? Ja, det är makalöst. Ja. Det är en otrolig insats och det är från någon som vi kanske trodde minst på i det österrikiska laget. Så det är mycket imponerande. Österrike åker alltså härifrån med två stycken medaljer trots att Botvinov inte får med. Mycket imponerande. De blir farliga i sitt hemma VM 99. Och för skidsporten är det väl viktigt att fler länder än de nordiska är med och tar medaljer. Absolut, det är mycket bra. En sak som man också slås av idag, det är att Sverige gör en väldigt dålig laginsats. Det är någonting som vi har vant oss vid den sista åren, att man åker väldigt bra, hela laget väldigt jämnt. Men idag så är det Niklas som har stuckit upp, och han har stuckit upp rejält och de andra faller igenom. Och det finns förklaringar för det, men det känns på något sätt roligare att vi har någon som sticker upp rejält än att hela laget är mellan 15 och 9 plats. Ja, så har det ju sett ut i världskupptävling efter världskupptävling att det har varit jämnt och bra men utan en topp. Men idag har vi en topp. Niklas Jonsson som alltså blir olympisk silvermedaljör och som nästan plågar livet ur Björn Dählie på sista kilometern. Därför att den store norrmannen får ju lov att tömma vartenda litet uns av kraft i kroppen för att säkra sin olympiska guldmedalj. Och utvecklingen av det här loppet, det visar ju det vi har varit och spekulerat om, att en 5 mil händer väldigt mycket den sista milen. Åkarna som var i topp efter 2 varv och 1 och 2 varv faller igenom mer eller mindre, och det är andra åkare som öppnar lite lugnare som håller och tar de ädlaste medaljerna. Vi kan också då summeringsvis, Anders, konstatera att på herrsidan vinner Norge 4 av 5 guldmedaljer. Ja, det speglar, det är väl lite råge på utdelningen då, men det speglar väldigt bra vilken dominans det är i skidsporten idag på herrsidan. Nu vet vi inte vad Björn Dählie har för framtidsplaner. Han är inte mer än 30 år och visst finns möjligheten att fortsätta och vara på topp ännu en tid. Han antydde väl i början av säsongen att han inte tyckte det här livet med träning och träningsläger var lika roligt längre som han har tyckt förut, utan att det varit mera plikt över stora delar av verksamheten än nöje, och det antyder